Maja, vi kan väl börja med att du berättar lite om förra helgens matcher och det ni tog med er från dem. Ja, fredagens match gick väl inte som vi hade tänkt oss direkt. Men vi pratade om det efteråt och kom fram till att vi ville vara lite mer desperata liksom, när vi skapar våra lägen. Vi skapar ju väldigt mycket lägen under matcherna. Men att verkligen sätta dit dem nu på chanserna. Och sen kul att ta revansch sen på söndagen. Nej, lördagen blir det. Och där tycker jag vi gör en riktigt laginsats. Och alla bidrar, även de som kanske inte syns i målprotokollet. De gör ja, men, riktigt bra matcher. Och det är på så sätt vi blir ett tungt lag att möta när alla bidrar med det de är bra på. Det var ju ändå lag ni mötte som man kanske på pappret tänkte att ni skulle ha lite lättare mot. Var det som spelade in lite underskattning? Nej, det tror jag inte, utan vi har ju mött alla lag i serien och man vet att alltså vi måste vara på topp varje match för att vi ska kunna ta poäng. Så att, det tror jag inte, utan alla matcher blir liksom tajta och jämna, så att, jag vet inte riktigt vad det var. Om vi blickar framåt då, nu är helgen så väntar ju HV71 både fredag och lördag, två riktiga toppmatcher. Hur kommer det bli tror du? Nej, men riktigt kul att få möta dem igen. Vi har ju lite revansch att utkräva mot dem. Väldigt skickligt och kreativt lag. Men det är vi också. Så att jag tror att vi måste fokusera på att vara väldigt disciplinerade i defensiven och ja, men, göra smarta val där ute.